Ett annat ämne som har varit uppe och uppmärksammat är den här så kallade inbrottsmorden då, va? Det är i Högsbo i Göteborg där det har vid två tillfällen varit en person som har gått in i en lägenhet och så har bostadsinnehavaren varit där och då har personen, om det nu är en tjuv, attackerat lägenhetsinnehavaren. Hur ovanligt är det, Hasse? Det är jätteovanligt. Det är jätteovanligt. 28 december så var det en person som blev väldigt skadad och den 8 mars så dödades lägenhetsinnehavaren. Och jag har faktiskt aldrig hört talas om det tidigare. Det har, att inbrottstjuvar möter lägenhetsinnehavaren, det har man ju liksom hört talas om förut. Och så skrämmer hon dem eller hotar dem med någonting och går därifrån. Men går till attack på det här sättet, det är väldigt ovanligt. Och frågan är om det är en inbrottstjuv eller om det är något annat som ligger bakom. Och nu vill polisen då veta om det andra som har haft inbrott hemma. Det är ett ganska vanligt inbrott. Jag har själv varit utsatt för det. Det vill säga någon öppnar dörren, man har inte låst dörren, går in, snor någonting ur jackan som hänger där och drar. Och det är inte säkert man anmäler det. Nu vill polisen ha in sådana anmälningar för att man ser att det kanske är ett mönster. Ulla Brem är presstalesman, polisen Region Väst. God morgon, Ulla. Det här att ni vill ha in fler, om fler har blivit utsatta för inbrott, betyder det att ni arbetar efter hypotesen att det är en inbrottstjuv ni jagar? Ja, alltså det här är en hypotes som vi har. Och om man tittar på det så vill vi naturligtvis veta om man, precis som du berättar här, har haft ett inbrott utan att anmäla det. Det skulle ha betydelse för vår kartläggning. Mm. Men Ulla, tror man att det rör sig om samma person? Ja, vi vill inte spekulera, men det är ju ett mönster. Vi har ju poliser som har jobbat många år med den här typen av grov brottslighet och man ser ett mönster. Det kan mycket väl vara samma person. Jag vill bara säga att vi inväntar viss från teknisk undersökning, så har vi analyssvar som vi inväntar. Men vi jobbar metodiskt och lugnt och det här är en arbetshypotes. Förutom det här att ni vill att folk ska anmäla om de har varit utsatta för inbrott i området, vad är det mer ni skulle behöva hjälp med från allmänheten? Ja, vi behöver ju få in tips. Vi har ju haft områdespoliser i Högsbo under stor tid här och de har ju pratat med många boende och fått en del info, men kan det vara så att man har sett något och kanske till och med märkt på någon person som beter sig annorlunda, så är vi tacksamma om vi får den hjälpen. Mm. Det här att en inbrottstjuv så grovt attackerar de som bor i bostaden, det är ju väldigt ovanligt. Jag har inte hört talas om något liknande tidigare, har du? Nej, jag tror inte att jag kan dra mig till minnes något liknande. Och samtidigt så är vi inte helt säkra ännu. Men det är en arbetshypotes som vi jobbar efter. Okej, tack så mycket Ulla för att vi fick ringa.